Tjena och välkomna tillbaka till Ben and Ed. Vi är idag på avsnitt nummer 6 där vi kommer att tampas med nivå 13. Vi gör ett försök och så får vi se var fan det här hamnar någonstans. Wish me luck. Jaha. Massa laser. Oj, det där. Ja, aha. Right. Let's fucking do this. Whoa. Hej. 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 What the hell? Go. Some kind of Deutsche. Hey, no. Oh man. Here we go. Nej, lite tidigt. Fan också. Jesus, det är långt kvar dessutom. Men för helvete. Det är bara att kasta in handduken iväg. Fan stressade jag där för innan jag var i förbi. Flera gånger som blir imponerad av min skill. Yay! Okej, okay, vad är det där någonting? En sån till, I guess. Fan. Come on, let's go. Oh, Jesus. Aj, men vad? Can be done. Nej, men vad fan? Thank you.
Fan vad långt han hoppar då. Oh, nej. Men för helvete hoppa. Men hoppa. Nej. Jesus flipping Christ. Man. Men hoppa då! Nej. Told you. Bitch! No! Oh, tack. Kan vi göra en sån här fördel här? Nu kan vi ta ett checkpoint. Kan vi... Ja! Kasta öl. Du dör. Okej. Okay. Ska vi se här. Vad fan är här inne då? Oj, jävlar. Mm. Antar att vi ska hitåt. Eller vänta. Mat. Fuck. Hej, hej. Kom igen. Oh, Jesus fucking Christ. Okej, nu ska vi på andra hållet. Slida. Oj, shit, inte det hållet. Just, visst är det på tillbaka här nu. Men vad fan. Oh shit. Fuck. Jag sökte med franska. Jag har alltid varit sån. Fransk. Av mig. Mm-hmm. Jag har avvaktat i den här. Som inte blir... Med ben har jag en hundratals. Okej, okay, nu ska vi bort till det... Blåa där borta. Det är väl tänkt i alla fall. Oh crap. Oh crap. Nej, för tidigt. Oh. Helvete. Jaha, skulle vi inte hit. Shit, fuck, helvete, fuck. Nej, Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Tack. Nej, var det 100 tar bara in? Nej, fuck it. Vi klarar bara den här fall. Det får man vara nöjd med.